Om jag skulle beskriva Ride Adjustable med tre ord, kan man använda ordet intelligent? Byggen. Så är det bara att sätta dit foten. För den liksom landar på min fot. Och jag rider i landslaget och det innebär att jag får tävla ganska mycket. Och rida både EM, VM och Paralympics. Samtidigt som jag har älskat att rida hela mitt liv så är ridningen lite sjukgymnastik för mig. För att jag var med om en allvarlig olycka för 12 år sedan. Så ridningen har hjälpt mig tillbaka till livet kan man säga. Och sen älskar jag det här samspelet med hästen. Att beskriva känslan när jag red i den här stigbygeln första gången. Det är svårt. Det är svårt att beskriva känslor överhuvudtaget tycker jag. Men upplevelsen var så här nästan euforisk. För jag har haft sådana problem med mitt vänstra ben. Som aldrig har kunnat ligga still. Och mitt vänstra ben har alltid velat ligga kanske en decimeter för långt tillbaka. Och sen så fick jag den här stigbyggen och vi ställde in den och jag red lite. Så ställde vi in den lite till tills man hittade det här att men plötsligt låg mitt ben stilla. Och så kunde jag sitta så mycket lättare i traven. För min hjärna sedan jag skadade mig har aldrig velat trava. Alltså hjärnan har sagt upp sig. Så jag får träna stenhårt. Så alltid när jag har travat så har jag haft så fruktansvärt jobbigt. Det har varit så ansträngande att trava. Det har aldrig varit bekvämt. Och plötsligt så kunde jag rida och känna att ja, men nu har jag en känsla som jag hade förr. Och det var magiskt. Alltså när jag nu tävlar så blir ju travdelen så mycket lättare för mig. Alltså den blir både bekvämare och lättare för att jag spar ju energi inne i min hjärna när jag har den här stigbyggen. Så traven är ju inte alls den här, vad ska man säga, plågan. För det har varit en plåga. För att man måste trava ett visst antal minuter. Man kan inte säga, ursäkta domaren, men min hjärna behöver pausa 3 sekunder och skritta lite. Så att nu är det ju alltså lättare, väldigt mycket lättare för mig. Jag skulle inte kunna tänka mig att rida i någon annan stigbygel än Ride Adjustable idag. För den har gjort underverk för mig. Så att aldrig i livet att jag skulle byta. Jag får trycka till med skänken en gång och tappar stigbygeln så är det bara att sätta dit foten. För den liksom landar på min fot av sig självt. Jag behöver aldrig liksom sitta och leta efter den. Och det är också någon sån här helt fantastisk grej. Att den hamnar där. Tappar jag den och så bara kommer den tillbaka. Och den hjälper mig att slappna av. Och bli mycket mer i harmoni. Och då är jag ganska säker på att är man mer avspänd och mer harmonisk. Så har man mycket lättare för att kommunicera på ett bättre sätt med sin häst. Och jag tror också att man har mycket lättare att få hästen avspänd när man själv är mer avspänd.